well. Sut ydw i? Fy masa gyhoedd. O rigtig sofistikerad musik i bakgrunden. That's nice. Ja, det är så. Verkar 10 000 kronor man la ner på det här. Så ja. Vad mer ska man säga? Jag kanske filmar roligare saker sen när vi åker, för när vi är där. Japan, here we come! Så vi ses sen, någon gång.